Hej! På söndag är det val och det är givetvis något som vi på Unikilen kommer att bevaka. Du kommer att få allt ifrån live allt till den generella stämningen runt om i vallokalerna och mycket mer. Så följ oss på Unikilen och på våra sociala kanaler så ses vi där.